Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så är det dags för en ny handlar och gör matlådor video. Jag har faktiskt skrivit inköpslistan redan igår. Om jag kommer ihåg att inte radera listan på mobilen så tänker jag att jag skriver hela inköpslistan i beskrivningen så att ni kan se vad det är som jag faktiskt handlar och hur en inköpslista brukar se ut för mig. De maträtterna som vi ska äta nu de kommande dagarna, typ en vecka framåt kanske mer. Det är till frukost. Det är bara jag som äter frukost. Då äter jag gröt. Så det enda jag behöver köpa till där det är bananer. Till lunch så ska vi ha rotsaker med tzatziki och en sallad. Till middag så ska jag ha vårrullar. Och Sebbe ska ha pasta med köttfärssås. Det var nämligen så att vi köpte kött på Lidl när det var på extrapris för någon vecka sedan och så har vi fryst ner det så att jag skulle kunna göra köttfärssås till Sebbe. För att det är en av hans favoriträtter. Men jag ville väldigt gärna ha vårrullar och det är de här vårrullarna som jag gör själv. Som jag har sagt att jag skulle visa er hur jag gör dem. Så det har jag tänkt att jag ska göra idag. Jag har även försökt tänka lite på vad som är i säsong. Det är bra att försöka tänka på det både ur ett ekonomiskt perspektiv och ur ett miljöperspektiv. Det blir ju oftast billigare att köpa saker som är i säsong eftersom oftast så har det ju producerats mycket av detta. Om det nu inte har varit ett dåligt år och grödorna inte har växt. Men då finns det väldigt mycket av det, utbudet är väldigt stort. Och då brukar oftast priset vara lägre, så då kan man komma undan med mycket saker billigt. Och saker som är i säsong just nu är bland annat palsternacka, morötter, jordärtskocka, potatis, vitkål, gulök, kålrot. Det är ju även bra för att detta är ju liksom svenskproducerade varor. Och har man tur så har det ju också blivit producerat i närheten där man bor. Jag vet mycket, alltså när vi är på Maxi och sånt här och man går bland grönsakerna så är det ofta saker som är producerat här runt om Helsingborg. Och det är ju bra för att då fraktas inte varorna lika långt. Och det är ju sådana saker jag också försöker tänka på när jag handlar mat. Man kan inte göra allt men man kan försöka göra något litet. Innan har jag så här. Jag tyckte om när vi liksom ska handla mat och planera maten och sånt här. Men just nu tycker jag bara det är jättejobbigt för att alltså det har blivit så dyrt med mat. Och det är svårt att hålla kostnaderna nere. För alltså vissa produkter alltså har ju blivit typ 10-20 kronor dyrare på jättekort tid. Och det är lite jobbigt. Det är jag nog inte ensam om att tycka. Så jag försöker också så här, alltså komma på maträtter som är relativt billiga att göra. Och självklart kan man komma undan billigare än vad jag gör. Men jag tycker också det är viktigt att vi äter mycket färsk frukt och färska grönsaker. För att jag vill att vi ska äta hälsosam mat. Men ja, det kostar ju lite mer. Men det är lite så här ångest inför att veckohandla. Liksom vi handlar ändå alltså ungefär samma sorts mat som vi alltid har gjort. Och om vi har handlat för en vecka ungefär så kanske vi har kommit undan 400-500. Nu går det på 800-900. Så det känns mindre kul. Jag har samlat ihop mina påsar här och jag har även lite pant. Så jag tänkte att jag ska ta och panta också. Detta var ju jättekul. Fitol! Alltså jag hittar knappt någonting av det jag skulle ha på Lidl. Jag vet inte, jag tror typ så här att jag ska börja skrota Lidl. För att, alltså jag tycker om Lidl, men den här butiken som vi har här är inte bra. De har ganska få saker. Idag var det ändå ganska bra, alltså inte så här total kaos överallt. Men vanligtvis är det typ alltid det. Så jag vet inte, det känns så jävla onödigt att bara köra till två affärer. Om jag bara ska handla på Maxi liksom.
Men jag ska ta mig till Maxi nu i alla fall. Och så ska jag köpa de sista grejerna. Hej Selma! Skriver att det var korsning slash nära järnvägen. Järnvägen? Såg du inte? Jag har ingen järnväg. Nej precis, men jag tror att det räknas som det. Alltså att det är trafik. Nej, jag tror inte att det var så järnväg. Ta-da! Ja. I love you. Du har damm i skit. Ja, jag har det hela tiden. Det stod... Nej, det var bara i, inom ett avstånd av 10 meter från korsande körbanans närmsta ytterkant. Intern anteckning finns. Ja precis, kolla. Ja, det måste vara polisen för att det är ju också mitt i natten. Ja, jag tror det. Då, och de sätter aldrig böter här vi bor. Nej, precis. Alltså, det måste vara att de körde förbi och bara för fan så här kan det inte se ut. Ja, och så har de sagt. För de har säkert kört förbi helgen och bara, ja men det är helg så låter väl vara. Och sen så nu bara, nej. Mitt vecka har folk fortfarande fyrt så att det är. Jag jublar. Ja, men det är bara att jag betalar och ser glad ut. Det är inte hela man världen. Man kanske inte behöver se glad ut. Nej, men det är inte hela världen. Du har faktiskt gått dina fel. Men nu vet vi i alla fall att det räknas som en korsning att vi inte får stå där. Hur får jag betala honom? Det vet jag inte. Stoppa närmsta polisbil. Släng in den tusen. Jag har köpt toapapper. Tänker inte vänta så här länge för nu har vi bara några rullar kvar. Nu när jag var i affären så var det väldigt snabbt med toapapper. Och det var liksom återkommande med typ allting. Alltså hela Maxi var typ länsat. Det var knappt någonting. För folk har ju börjat hamstra igen. För att alla är så jävla själviska. Det är ju som att vi har infört ofrivillig ransonering på maten. För man kan ju inte köpa det man vill. För någon annan har redan varit där och fyllt en hel vagn med pasta. Som jag fick köpa en sån här jätteliten ketchup. Jag ville köpa en stor men alltså det var helt länsat. Så jätteonödigt med en sån här liten förpackning. Men det var det de hade. 2 stycken mjölk. 1 i mat. De hade inte det rispappret jag ville köpa. För förra gången när jag köpte så hade de ett annat. Det var ett mycket större paket. Det var många fler ark i. Så nu fick jag köpa Icas egna. Och så fick jag köpa 2 förpackningar. Paprikakrydda. En liten kålrot. Alfagroddar. Sen har vi bananer och lite sallad. Här i kuvert. Äpplen. Jag vet inte om de här är goda. Jag vet inte ens vad det var för äpplen. Men de var väldigt billiga. Pastornacka. Oxbuljong och hönsbuljong. Det är sådana grejer som har tagit slut bara. Samma sak med paprikakryddan. Jag tycker om att ha sådana grejer hemma ifall man skulle göra någonting där det behövs. Som jag kommer använda oxbuljongen idag när jag gör köttfärssåsen. Havredryck. Grekisk yoghurt. Så det är någonting som läcker. Passerade tomat. Köpte 2. Var lite osäker på om jag kommer behöva 2. Men det är ju alltid bra att ha en hemma. Och sen 2 förpackningar med spaghetti. Det var inte det sista. En grej till. Jag köpte potatis också. Så det var faktiskt hela veckohandlingen. Jag har ju försökt göra så här den här veckan också när jag planerat maten. Att jag försöker göra mat med grejer som vi redan har hemma. Till exempel jag har redan kål som jag glömt att ta upp från frysen. Jag har redan morötter. Jag har redan tofu som jag ska ha i mina vårrullar. Vi har köttet. Så att vi bara så här behövde fylla på med lite grejer. Kålen, kålen, kålen. Vi köpte ju jättemycket kål. Typ i höstas. Och då frös jag ner en del av det för att vi använde aldrig hela kålhuvudet. Men kål har man ändå ganska mycket nytta av. Shit. Så här har jag lagt i lite. Jag ska skära upp det, typ strimla det lite sen. Men det behöver ju tina. Men det brukar gå ganska snabbt så. Skulle tagit upp det igår, men jag glömde. Jag tog upp köttet i alla fall. Alltid någonting. Nu ska jag ta och börja på det första jag ska meal preppa. Och det är vår lunch. Och det ska vi äta idag också. Och vi börjar bli lite hungriga. Så jag ska göra rotsaker. Och sen till det ska vi ha en sallad med lite haricots, lite salladsblad, rödlök och groddar.
Och sen så ska vi ha tzatziki till. Jag börjar med att skära upp alla rotsakerna som jag vill ha. Jag lägger alla rotsakerna i en ugnsfast form och häller på olja. Sedan så valde jag att smaksätta med salt, paprikapulver. Det tycker jag blir jättegott på rotsaker, det har jag alltid på. Och till sist så häller jag på lökpulver. Sen så ska allt det här blandas tillsammans så att alla rotsakerna är täckta av oljan och kryddorna. Och sen är det bara till att sätta in dem här i ugnen på 200-250 grader. Jag hade dem inne i ugnen i en timme, men jag gick till ugnen lite då och då och rörde runt bland rotsakerna så alla skulle bli tillagade lika mycket och få lika mycket färg. Här i kuvertsen kokade jag bara en liten stund så att de blev lite extra mjuka. Nu är det dags att göra tzatzikin och jag börjar med att riva en gurka. Jag kramar ur gurkbitarna innan jag lägger ner det i den här matlådan för att tzatzikin inte ska bli så himla rinnig. Det behövs massa vitlök, jag tror jag använde runt 5 klyftor. Här så lägger jag på den grekiska yoghurten. Det är bara till att blanda ihop det och sen så smaksatte jag med salt, massa peppar och såklart min älskade lökkrydda. Blanda, blanda, blanda. Och självklart så smakar jag av och ser om jag tycker det är gott. Salladen är superenkel att göra. Det första jag gjorde var att bara slänga ner massa salladsblad. Jag slängde i alfagroddarna. Och sen så hade jag i här i kuvertsen som har fått svalna. Jag skar även upp lite röd lök och även den fick hoppa ner i salladen. Jag hällde på lite olivolja och som alltid så har jag på salladskrydda, ICA salladskrydda. Det är den bästa, den är så god. Sen är det bara till att blanda ihop det här utan att hälla ut allting på golvet för att jag har tagit en för liten skål. Maten är nu äntligen klar. Så här har vi det när det är helt klart och upplagt. Så det blir kålrot, palsternacka, potatis och morot. Och sen då den här lilla salladen och tzatzikin till. Test. Var det gott? Det var gott. Nu har vi en del mat kvar. Och vi har även kvar massa som inte har blivit tillagat än. Så vi kan fortsätta att laga detta när det har tagit slut. Det bästa med den där ugnsfasta formen som jag gjorde rotsakerna i är att det är ett sånt här jättestort lock. Så det är bara till att sätta på det och sen sätta in den i kylskåpet. Så där har vi rotsakerna. Sen här i har vi tzatzikin. Och sen här i resten av salladen. Jag ska bara sätta någonting över den. Du har redan kommit upp skott. Kolla här. Jag satte dem på bara några dagar sedan. Och det har redan kommit upp skott. Jag tänkte att jag skulle ta och göra köttfärssåsen och pastan. Nu när jag gör köttfärssåsen så gör jag ju typ på samma sätt som när jag gör vego köttfärssås. Vi har blandfärs, sen passerade tomat, oatlys i mat. Sen så brukar jag ju smaksätta med soja eller salt, svartpeppar. Jag brukar ha i lite curry. Men till den här köttfärssåsen så tänkte jag faktiskt att jag skulle ha i buljong. Jag steker köttet i mjölkfritt margarin och jag steker runt köttet fram tills det är helt tillagat. Här kom jag på att jag hade glömt att ha i lök, men som tur var så hade vi hackad lök i frysen som jag bara bröt ner och så fick jag steka det lite till tills löken var tillagad. Jag häller i passerad tomat. Här hade vattnet börjat koka så jag hällde i all spaghetti och det här var lite mycket spaghetti för den här kastrullen. Aj! Ajajaj, tips, stick inte ner handen i kokande vatten. Här har jag i 2 oxbuljong.
Sen så häller jag i nästan en hel förpackning med i-mat. Jag smaksätter med lökpulver, jag älskar lökpulver. Jag har i lite curry, det får inte bli för mycket. Och så har jag i japansk soja. Åh! Knulla i munnen, mannen! Mm. Nej, fy du, det där var... Det här kan vara en godaste sugit med köttfärssås som jag är. Hela livet? Ja, hela livet, faktiskt. Oj. Ja. Köttfärssåsen får puttra vidare under tiden som jag häller upp spagettin i matlådor. Köttfärssåsen kan man egentligen låta puttra alltså hur länge som helst. Det blir ju gott om denna, alltså den kan ju stå en timme eller mer. Det blir ju bara mer smaker liksom. Så ja, man kan välja lite själv hur man vill göra, men en kvart. Minst i alla fall skulle jag väl säga. Och det blev väldigt mycket köttfärssås. Så jag har hällt upp spaghetti i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 matlådor. Och det var 1 kilo spaghetti. Och så tänker jag att jag fyller på alla dessa med köttfärssås. Och det som blir över fryser vi in så att vi har i frysen till senare. Här har vi då alla de här 7 som blir färdiga matlådor. Och sen så kolla så mycket jag har stökat ner. Det är helt sjukt, jag är makalös. Och sen blir det de här 3. Som är då 3 portioner som vi fryser ner. Jag behöver bara ta och städa av här lite i köket, torka av och diska grejer så att jag kan fortsätta göra vårrullarna. För just nu, som ni kan se, så kanske man inte riktigt vill laga mat här. Nu är det rent där jag ska laga maten i alla fall. Sen så är det fortfarande kaos här, men jag tar det till sist. Så det är dags för vårrullarna. Och jag ber om ursäkt att det har tagit så lång tid för mig att dela med mig av receptet. Jag har sagt att jag skulle visa hur man gör hur länge som helst nu. Men det har bara inte blivit av. Man kan ju göra fyllningen till de här vårrullarna lite hur man själv vill. Alltså jag ska kolla om jag inte skrev ner receptet på min mobil. För att jag kommer inte helt ihåg hur jag faktiskt gjorde dem. Jag älskar mig själv ibland. Jag har skrivit ner här precis hur jag gjorde. Alltså jag såg någon som gjorde liknande på TikTok. Och där kallade de det dumplings. Men det ser lite ut som vårrullar, så vad det nu än är. Vet inte riktigt. Jag börjar med att skiva upp kålen i lite mindre bitar. Och sen så river jag även en morot. Både kålen och moroten får åka ner i den här skålen. Och sen så smular jag i tofu i det här. Jag väljer att smaksätta detta med sambal oleg. Jag använder runt 2 teskedar. Jag använder runt 2 matskedar japansk soja. Sen så använder jag 1 tesked malen ingefära. Jag hade i 2 teskedar paprikapulver. Och till sist så hade jag i lökpulver i det här också. Jag har lökpulver i allt. Blanda ihop allting tills det ser ut så här. Det här steker jag i olja. Och jag steker fram tills morötterna och kålen har blivit mjuk. När detta är klart så häller jag över det i skålen igen. För att göra rispappret så behöver man kokande vatten. Och jag häller upp det här på en tallrik. Jag lägger ner ett ark och så får det ligga där en liten stund fram tills det har blivit mjukt.
så tar jag upp det och så lägger jag det så här på diskbänken. Jag lägger ut en klick med kålen, morötterna och tofun. Och sen så viker jag bara ihop det här. Jag viker ihop sidorna så att ingenting kommer ut. Sen så är det dags att göra ett till rispapper. Det får ligga här och gotta sig lite. Sen så tar jag upp detta också och lägger ut på samma sätt. Jag lägger dit den andra färdiga vårrullen som jag gjort. Lägger den i mitten. Och sen så gör jag samma sak med denna också. Så att det blir två lager rispapper på dem. Sen så är det bara till att steka de här i riklig mängd olja. Så jag har gjort så att jag har lagt de här i matlådor. 3-1. Jag har lagt dem så här lite på papper för att om man lägger dem på varandra så kan de klibba ihop. Och sen när man drar loss dem så drar man sönder hela. Så de ligger lite så här. Och jag har inte stekt de här fullt så mycket som, att jag, som jag vill att de ska vara. Så jag tänker att när jag ska äta de här så plockar jag bara fram en sån här. Och sen så steker jag på dem lite så att de får lite mer färg innan jag äter dem. Men jag kommer få 5 matlådor i alla fall. Jag har 3 kvar där. Och sen de 3 sista steker jag och äter idag. Till såsen så behöver man jordnötssmör. Och sen så är det bara till att hälla på lite soja. Jag smaksatte med lite chili. Och sen så är det bara att blanda. Så här ser det ut när det är klart. Jag ska försöka att skriva alla recept på det jag har lagat idag nere i beskrivningen. Jag använder ju inte mått och sånt här när jag lagar mat, men jag ska försöka att göra en ungefär uppskattning på hur mycket jag har använt. Men jag kommer i alla fall skriva allt som behövs. Och sen så ser ni hur jag gör i videon. Vad blott det blev. Men ja, jag tänker att det får vara allt för dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.